Multifianton Creations. Hej och välkomna till Mystikhörnan med mig, Morgan Måstråle. I dagens avsnitt ska vi introducera ett helt nytt segment i programmet, Morgans frågeludda, där jag ska svara på frågor från er tittare om alla handa mystiska ting. Jag har fått in över 100 frågor, så nu tycker jag vi tar och kollar in några av dem. Och första fråga kommer från Johan Larsson och lyder så här. Bästaste Morgan Måstråle. Jag undrar vad tvål egentligen är för något. För vi får alltid höra i tidningar etc. att vi måste tvätta oss. Det är en mycket bra fråga här Larsson. Det är väldigt skönt att höra att folk ifrågasätter allt de läser i tidningarna. Och det ger en verkligen hopp för mänskligheten. Sanningen är att tvål är Illuminatis främsta medel för att kontrollera hela mänskligheten. Varje tvålflaska eller tvålklump innehåller en massa nanosensorer som fastnar på kroppen när du tvättar dig. De läser av dina tankar och styr dem ifall du tänker något som Illuminati inte gillar. Det enda sättet att se till som inte kontrollerar dig är att inte tvätta dig alls. Vår nästa fråga kommer från användarnamnet iSvensson38 som undrar: är jordens atmosfär gjord av crème fraîche? Ja, det är den sannoliken. Eller snarare, det var den. Alla så kallade mejerier och bondgårdar är egentligen hemliga uppskjutningsramper för raketer som skördar crème fraîche i rymden. Men varför har de en sån massa kor på till exempel bondgårdar då, kan man undra. Är det bara för att skrämma bort alla kyper? Det är förstås bara en myt att kor kan göra mjölk och glass i sina spenar. Men rymdmejerierna behöver dem ändå. De använder nämligen metangasen som skapas när korna fiser som bränsle till raketerna. Men nu när jordens befolkning växt så mycket och allt fler börjat äta crème fraîche så har mejerierna nästan tömt hela atmosfären. Det enda som finns kvar av crème fraîchen idag, det är de små vita prickar som vi kallar stjärnor. Det betyder att vårt skydd mot den farliga rymdstrålningen nästan är helt borta. Precis som de onda reptilieföretagen vill, för då kan de sälja 5000 gånger mer solkräm. Nästa fråga kommer från Simon Tigerhajen som undrar: när kommer nästa? Felix recensent. Va? Vad är det för recensent? Leffe, är det du som har smugglat in den här eller? Jag har inte gjort något. Men då kan det bara betyda en sak. Det måste vara Illuminati som försöker hjärntvätta mig med sina hemliga kodord. När kommer nästa Felix recensent? Aldrig skulle jag säga. Nej Tony, aldrig Illuminati jävlar. Hanne Panikol skriver så här: varför anställer du inte någon mer motiverad än Leffe? Och ja, det är ju faktiskt en väldigt bra fråga. Alltså, jag är inte anställd här. Jag äger den här källaren. Och den enda anledningen till att jag är här är för att kolla så inte Morgan snor någonting. Hur kan du anklaga mig för något sånt? Mig, Leffe? Har du inte någon tilltro till någon annan än dig själv? Ja, då har jag redan snutt mitt skrivbord, 2 av mina slipsar och min cykelpump. Och dessutom har du inte betalt hyra på 2 månader. Nu räcker det med anklagelser här. Jag tror våra tittare själva kan se vilken känslokall människa du är, Leffe. Vi går över till nästa fråga. Nästa fråga kommer från användarnamnet MBC Tunderstruck och lyder: består Illuminati av reptilier eller aliens? Nu antar jag att de flesta av er tittare har läst åtminstone 120 poäng konspirationsteori eller mystikhistoria. Men för er som inte har gjort det så är detta ett mycket viktigt ämne att ta upp. Svaret på frågan är dock inget dera. Illuminati är ett hemligt mänskligt brödraskap som funnits sedan 1733. De har byggt stora mystiska bibliotek över hela världen där de förvarar all förlorad kunskap som trollformler och uråldriga UFO-bevis. Dock så samarbetar Illuminati med både reptilierna och aliensarna för att få kontroll över världen. Therese Rosander undrar: vad är meningen med livet? Ja du Therese, det är en fråga som plågat oss alla många gånger. Men jag har efter årtionden av forskning äntligen lyckats finna svaret. Och vill ni veta vad det är? Då kan ni köpa min senaste bok. Varför vi finns, meningen med livet och varför reptilierna vill dölja den. Den finns nu att köpa på Odd Libraries för endast 399,90.
Ju snabbare du köper den, desto mer meningsfullt kommer ditt liv att bli. Och kom ihåg att köpa något till dina vänner också, för gör du inte det så kommer deras liv bli helt meningslösa. Och allt är ditt fel. Kapten Random skriver så här. Är det sant att det finns mutantbakterier i yoghurt som försöker döda mig? Svaret är ja, det finns det. Så länge det är köbeyoghurt du menar. Precis som med tvålen så har Illuminati sina agenter överallt. Till och med i din frukost. En bra tumregel är att aldrig äta något som du inte själv producerat, från ax till skinka. Annars är risken stor att någon någonstans i produktionsledet har hällt gift i din mat. Nu har vi 2 frågor på ungefär samma ämne. Den första är från Kapten Brunsylt och lyder: bevisa att ni inte är under reptilernas inflytande och leder ett omvänt psykologiprojekt för att få oss att skratta istället för att inse faran. Den andra är från Simsi och lyder: Erik och Mackan fanns nog till ett koncept, dubbelledsen smiley. För det första måste jag säga att jag är besviken, Kapten Brunsylt. Jag trodde du var en lovande sanningssägare som jag, men att du ifrågasätter mig visar bara att du fortfarande är hjärntvättad. Det är inte vi som skämtar om sanningen, det är sådana som Erik och Mackan som gör det. Att de vågar skämta om sådana här allvarliga saker är bara ännu ett tecken på att all media styrs av reptilier och fascister och aliens och demoner och kommunister och alla sorters hemska varelser. Den enda säkra källan till kunskap är det här programmet. Det borde du ta och lära dig, Kapten Brunsylt. Nåväl. Vår sista fråga kommer från Nathanael Darneborg som undrar: är det verkligen sant att jorden är rund? Det är en mycket bra fråga, Nathanael, som verkligen sätter fingret på en av de största konspirationerna i vår tid. Nämligen att jorden är rund. För det är den inte. Jorden är platt. Under medeltiden och långt innan dess så visste man att jorden var platt. Världen började långt borta i Asien och slutade i Atlanten. Men år 1492 så hände något förfärligt. Christopher Columbus upptäckte Amerika och då började alla tro att jorden var rund. För att ni bättre ska förstå hur och varför jorden är platt så har jag tagit kontakt med Jarl Trollén, ordförande i föreningen Den platta jordens vänner. Vi ska nu göra en intervju med honom, så låt hans visdom flöda över er. Välkommen till programmet, Jarl Trollén. Tackar. Och innan vi börjar måste jag bara säga att det är mycket vacker slips du har på dig, kära Morgan. Jo, men tack. Ja, jag har själv en sån hemma, fast den har legat i garderoben sedan 70-talet, va? Ja, då får du kanske börja använda den igen då. Ja, kanske det. Du är ordförande för föreningen Den platta jordens vänner. Kan inte du förklara för våra tittare varför jorden är platt? Jo, förstår ni, så här är det att jorden, den är egentligen fyrkantig, med cirkelrund urgröpning mitt i. Och mitt i ligger Nordpolen. Och sen går liksom hela världen ner så här från sidorna och upp igen på andra sidan. Men om jorden går ner i en dal borde man väl kunna se från ena sidan till den andra? Är det du eller jag som håller i den här intervjun, Leffe? Det är ingen fara, Morgan. Jag ska ta hand om förnekaren. Jo, så här är det, Leffe, om det nu är ditt riktiga namn. Eftersom dalens olika sidor ligger så långt ifrån varandra så kan inte jorden renderas hela vägen. Och därför ser vi bara himmel. Va? Det är precis som i det där datorspelet Minecraft. Vet du vad det är? Ja. Minecraft är ju baserat på verkliga händelser. Och både i spelet och i verkligheten så kan vi människor bara se ett visst avstånd. Om du till exempel springer tillräckligt snabbt så hinner inte världen renderas. Och då kommer du förr eller senare springa rakt över ett tomrum innan marken renderas färdigt. Jag måste säga att det är en mycket väl underbyggd teori, Jarl. Nej, det är det inte. Men det lämnar ändå utrymme för fler frågor. Till exempel, hur förklarar vi hur tåg och flygplan fungerar? Jag menar, de åker ju mycket snabbare än vi någonsin kan springa. Det är mycket enkelt, kära Morgan. Det finns inga tåg eller flygplan. Det var påhittade fordon som reptilerna har kokat ihop för att folk inte ska tro att jorden är platt. Du har så rätt. Att jag inte tänkt på det förut. Du har öppnat mina ögon för verkligheten, Jarl. Och jag som trodde jag såg allt så tydligt. Ja, ingen orsak. Nu måste jag gå för jag ska ut och jaga enhörningar. Lycka till med jakten då, Jarl. Och tack för allt. Ja, tack. Vissa människor, alltså de tror fan på vad som helst.
Som ni själva har hört och säkert insett så är jorden egentligen platt och fyrkantig. Mer övertygande bevis än de här har jag aldrig tidigare hört i hela mitt liv. Det var allt för idag. Nästa gång ska vi lämna studion och bege oss på jakt efter ett mycket mytomspunnet monster, Loch Ness-odjuret. Så tills dess, simma lugnt,